Skal vi kolla hva vi ska göra härnäst? Jag har ringat in dem som ska duscha och så idag. Vem? Och vi ska handla åt Nisse, under 20. Ja. Ulla ska duscha. Ulla, aha. Ulla ska duscha. Och Gunnar ska duscha också. Aha. Okej. Okay. God morgon, Anna-Lisa! Hur många är det som har gjort praktik någon gång? Gör det nu eller har gjort praktik? Kan ni räcka upp en hand? Hur många är det i klassen? Vi ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hur är läget? Är det en god morgon? Nej, det snöar och stormar. Snöar det? Och stormar. Stormar? Kommer du ihåg Janet då? Min praktikant som jag hade med mig igår. Ja, det minns jag. Hej Anna-Lisa! Ja. Vad känner du idag? Ja, jag känner igen dig. Ska vi göra lite frukost och gå in i badrummet? Ja, ja. Fast jag vill leta i köket. Ja, ja, ja. Tack. Janet, ska du fixa lite har frukost? Har du sett min fina dala här? Du får prata mycket svenska. Yeah, Iborian, jag kan inte prata, jag kan inte prata bra svenska. När jag börjar praktik nu, jag pratar mera och jag förstår mera. Mm. Jag ska spela målback. Okej. Okay. Jag är målback. Två killar, för då är det jämna. Ja, men va, det är bättre om du styr upp och delar lagen så det blir rättvist. Aha, ja. Okej. Okay. Nej, tre killar och tre tjejer. Okej, Nej, det är för svårt. Vad är det? Sharon, där. Kom här. Okej, okay. Sen du går där. Och vad är det som är bäst med praktiken, tycker du? Det är mycket bra. Jag har lärt mig mycket svenska där och pratat med kunderna. Men vet du var bikarbonat finns? Vilken vill du ha? Bikarbonat. Bikarbonat. Jag tycker det är inget system. Vissa saker finns långt där borta. Ja, precis. Mm. Jag ska fråga någon. Mm. Det är en kund som behöver hjälp. Bergkornat eller någonting. Mm. Vet du vad det är? Jag tror vi har inte. Bikarbonat. Jag tror det ligger i bakavdelningen. Varsågod. Tack. Varsågod, Anna-Lisa. Okej. Okay. Sen Anna kommer här. Mot där.